Hej, idag så ska jag och Joakim åka till Gekås, så vi tänkte att ni ska få hänga med oss idag. Och just nu sitter jag i bilen. Det här är inte Joakims bil som ni ser, för att ja, vi tar en annan helt enkelt. Så enkelt är det nu. Och nu kommer han! Nu kommer poisen! Jag har precis startat med en vlogg här. Och som ni har sett i tidigare video. Vad är det nu då? Är det ratten som inte var ute helt? Ja, som ni... Jämsen, inte på skiten med eller? Hittar du nyckeln? Nej, nyckel. Ja, men den jag hade till bilen menar jag. Den? Ja, där är den. Ja, jag är snurrig gravid gärna. Nej! Batteriet tog slut! Kameran dog där för jag har inte så mycket batteri på kameran, så jag kommer ladda den nu på vägen. Men vi ska i alla fall till Gekås för att dels för att jag har spräckt mitt extra glas på skärmen för att min vattenflaska välte på mobilen. Så jag ska köpa ett nytt sånt skärmglas, för det är bara själva glaset till som har spruckit. Och sen så ska vi även kolla på lite babysaker. För som ni ja, kanske har sett tidigare i mina videos så har jag blivit gravid. Vilket känns jättekonstigt. Att det är en liten bebis i min mage. Men det är väl det. Så vi behöver lite saker. Och därför ska vi kolla på det innan jag blir höggravid. Eftersom att det går ett stort virus. Det är en pandemi. Corona! Som man inte får nämna på YouTube egentligen. Ja, därför så väljer vi att göra det innan jag blir höggravid. För vi vill inte gå in och få GPS då. Eftersom att det är lite större risk om man är gravid. Det känns lite onödigt då. Så vi åker dit redan nu och ska kolla lite, shoppa lite. Vi kommer inte köpa allt, vi behöver tror inte. Men lite grann i alla fall. Och så ska vi se vad de har. Nu är vi framme på GPS. Och vi ska bebisshoppa. Massor! Vad gör du? Va? Helt borta. Ja, vi ska inte bebisshoppa massor. Men vi får se vad vi hittar. Så vi drar in. Nu så är vi inne på Gekås. Och det är lite saker vi behöver ha. Till exempel diskmedel. Vilken ska vi ha? Joakim går. Han kollar på... Ja, ah, det är bra. Till diskmaskinen också. Vilken är billigast med tanke på hur mycket det är i? Okej. Okay. Så enkelt var det tydligen. Sen ska vi ha lite såna här. Svampar. Så här enkla. Men det spelar väl ingen roll hur den luktar? Okej. Okay. Städprodukter. Det kan vara bra att ha när man ska städa. Vilket jag är typ proffs på, så. En svamp ska jag ha. Det saknar jag i stallet. Nej. Ja, i så fall finns det någonstans typ oöppnad. Och jag vill inte öppna någon annan saker så. De här två schabraken var så otroligt fina. De kostar bara 99 kronor. Så de hade jag typ velat ha. Men... jag måste lägga pengarna på annat nu. Så det blir tyvärr inte det. Men det var något som jag verkligen var intresserad av eller ville ha. Egentligen. Ska du ha en transhängare? Nej. Joakim går loss på barnkläder. Nej, men vi har hittat lite. Den här älskade vi båda. Speciellt Joakim. Oj, så gullig. Vi har bara köpt sådana som är så här extrema priser på till exempel 5 kronor för den här. Det är typ sånt vi köper nu för att det är så tidigt. Det är därför vi kollar upp, för att vi kollar extrempriserna. Så, nu ska vi kolla på lite kläder till mig. För jag har ju alltid varit väldigt, väldigt liten. Och alltså, min mage börjar redan växa rätt bra kan jag säga. Vilket är sjukt. Det syns dock inte när jag har på mig så här. Men... jag kan nästan inte ha några kläder överhuvudtaget alls redan nu. Så jag vill inte veta hur det slutar sen. Så vi behöver kolla på framförallt lite byxor. Så att jag inte behöver gå runt naken. Det hade inte varit så kul.
Jag tror det är här borta. Nej, vi hittar inga kläder som vi tyckte var lämpliga. För det är typ framförallt byxor. Alltså tröjor kan man ju ha nästan samma. Bara att man köper större storlekar. Jag har ju några så här större storlekar som jag har fått av min syrra och så. För min syrra är lite längre än mig. Och då blir det ju automatiskt hennes storlekar större. Och då är det typ för stort på mig. Så såna kläder har jag ju lite av. Men jag har inga byxor som passar typ. Snart så passar de i alla fall inte ett enda par. Så vi får kolla på det på nätet istället. Så jag fick byta till mobilen för kameran dog tyvärr. Ha? Stol jag, men det där är ju typ när de är lite äldre. Du vet, man kan inte snabba baby igen. Ja, det kan man väl kanske, men babygrindar har vi ju fan överallt. Eller vovegrindar är det egentligen. Jag såg någonting här borta som vi kommer behöva ha. Vi ska se. Såna här behöver man ju ha. Drägglappar. Dräggellappar eller vad fan som man kallar det för. Såna här. Så de här var söta. Ska vi bara kolla med Joakim. Men de här tyckte jag var söta. Såna här måste man ju typ ha. Annars blir det ju jättejobbigt. Vi babysele. Ja, det är ju bra att ha. Men de är ju rätt dyra. Nej, det var inte, den var inte så farligt dyr. Faktiskt. Ja. Det går att hitta begagnat i alla fall. Annars. Joakim ska köpa nappis. Nej. Lillen ska få nappis. Ja, först och främst kanske man ska kolla på vilken som är för nyfödd. För det står åldrar på dem. 2 månader. 0-2. Det är bra. Ja. Den var billigast, va? Alltså jag tycker nästan denna billigaste var gulligast. Eller? Ska vi ta den? Mm. Sån måste vi ha. Oj. Här har vi 2 snuttefiltar. Jag tyckte att de här var söta för de passade till både tjej och kille. Och de var gulliga. Och där, varför jag tar 2 likadana är för att av egen erfarenhet så vet jag att det är bäst att ta 2 likadana. För det är alltid en snuttefilt som barnet fastnar för. Nästan alltid i alla fall, oftast. Och så ska man tvätta den. Då blir det problem om man inte har 2 likadana. Så därför 2 likadana. För barn kan vara lite känsliga med sånt där. Nu ska vi bara se. Jag funderar på en sån här, men jag tyckte det var lite dyrt. Men det är speldosa. För jag vill ha i typ likadan. Tänker jag kanske kan vara bra. Jag vet inte. Eller en sån här som man sätter på vagnen. Men jag vet inte vad den kostar. Det står inte. Kolla lite på om det finns någon gullig traktor. Till dens lilla rum. Alltså kolla in den här. Den här var så söt. Den är ju alldeles för liten för detta. Alltså det här är ju när den är 4-5 år kanske. Någonting. Men kolla vad gulligt. Åh, så gulligt. Det är nästan som man själv vill ha det liksom. Men inte vet vad man ska ha det till. Så. Men sånt här är jättekul att titta på. Liten traktor. Lite titt på pussel. Vi hittade Potte där uppe. Det är Potte. Den då? Åh, traktorhjälten. Coolt. Nej, men jag tänkte på någon som den kan ha första tiden. Joakim har hittat lite traktorer. Titta vad coolt. Ska vi ha? Den har jag. Ja, så du har det? Ja. Såklart du har. Ja. Men du har inte den då? Men den är inte samma. Ja, men jag tänkte att det var en traktor, men den kanske var nyare. Oh, Bamse! Men där är lite sån här... Jaha, men här är lite sån här mjuka. Såna här. Hopplapolle! Är det någon som mjuk?
med det då. Pussel och grejer i, och det är för svårt. Jävlar. Den är ganska passande ålder på första tiden typ. Eller första tiden, det är ju när den är några månader. Men det kan ju ändå vara roligt att känna och så, men jag hade tänkt någon med lite mer sånt här. Påpim ska börja potträna babyn. Redan nu. En enda kommit. Nej, skoja. Men man måste faktiskt kolla vad som finns, det är roligt. Alltså, vi kollar på sånt vi inte ska köpa oss också, men det är ju för att det är kul. Till exempel sånt här. Då vet man ju vad som finns. Lite på så. De blev pissnördiga. Den här boken var typ fastlimmad nästan. Sen är det bra att ha till lite olika. Sen är det bra att ha till lite olika åldrar. För när bebisen väl kommer, då har man ju typ fullt upp med att hålla på med den och passa den. Plus att de växer ju så otroligt fort. Ja, den här ser den här bra. Ah. Ja, man får pottklistermärken. De här böckerna hittade vi. Vi har kollat på den och den. Men den här är favoriten än så länge, tycker jag, i alla fall jag. För den var även innan barnet föds. Men sen när barnet föds också. Oh, cool! Och sen var det även typ djur som var inkluderade också. Och vi har ju djur och det är en stor del av vår vardag. Vad sa du? Oh, coolt! Mm. Den var ju också lite mer så i. Som den var, verkar det som. Vi kör på den här som inkluderar våra djur. Så. Får våra djur i serva med. Vi är nästan klara. Skärmskydd. Nu har vi shoppat klart. Det blev en hel del. Men det ser också mer ut eftersom att vi har en korg där under som är typ tom. Sen har jag min jacka. Och två sådana stora gekosbägar som är ihopknöpplade till en stor klump. Men nu är vi färdiga och vi ska bara till kassan och betala och sen drar vi hemåt. Nu så är vi hemma igen och det har blivit jättesent och där går den katt. Jag satte mig bara på golvet för att jag tyckte att det var enklast nu. Ja, ah, och bebissakerna är redan upptagna och ni leker i dem ni två. Cassie och Snape har blivit så bra kompisar. Ja, ni är bästisar ni två. Ni är verkligen det. Ja, ni har blivit bästisar. Måste du alltid blockera Mattis kamera? Du ska alltid göra det. Ja, alltid. Nej. Cassie! Hon leker med min mobil. Min kamera är fortfarande död så ni får stå ut med något sämre kvalitet. Men det ska gå bra eftersom att mobilen är så pass bra nu för tiden så att det är inte så stor skillnad. Vad tittar du på? Det är ingenting där. Du ser inte spöken, Cassie. Det är ingen där. Ja, vi kör i alla fall igång och visar vad som vi har köpt på GKs. Först och främst så köpte vi det här babygymmet. Och det här var ganska dyrt. Det kostade 540 kanske. Så det var väldigt, väldigt dyrt. Men vi ville ha ett babygym. Och det fanns bara ett som var billigare. Men ja, nej, vi fastnade på detta och en annan. Så vi valde det då. Och tänkte att ja. Det är bättre att trivas med sakerna och betala lite mer. För vi har ändå fått så mycket till så billigt pris förut. Så att vi kände, eller jag kände att jag kunde lägga de pengarna på det. För jag har lovat att betala den här. Så betalar Joakim lite annat. Vi betalar lite, ja, så. Som vi känner för. Så här har vi ett jättegulligt baby. Så gulligt med lite djur på så. Jag tyckte det var viktigt. Och så lite färg. Barn gillar ju färg så jag ville att det skulle vara lite så här djur och figurer och färg. Och inte bara så här vitt, svart, grått. Utan färg måste det vara. Visst, det är stilrent med grått. Men det måste vara färg också faktiskt när det är barnsaker. För barn fastnar för färg och former och sånt. Nu ska vi visa upp den här som Snape ligger på. Så, tack. Tack. Det är en liten sån här skötbädd. Som vi ska lägga på vårt lilla skötbord. Vi har ju inget riktigt skötbord men vi har en som vi kommer använda som skötbord. Och det kommer bli jättebra. Så de här byxorna är så tajta när jag sitter ner. Jag blir knäpp. Jag har ju redan fått värsta bebismagen. Och jag är ganska tidigt färdig. Så här ser den ut i alla fall. Så söt. Jättefint. Ja, och valde jag rätt babyn då? Bra.
Babymet valde jag medan Joakim kollade på annat, men han var nöjd med det. Sen det här är sängkläder, tror jag. Jag hoppas det. Mm. Vad det såg ut som så var det en bag där det ligger sängkläder i. Så jag hoppas verkligen att det är sängkläder nu, för det stod i alla fall på hyllan att det var sängkläder. Vill du visa något eller? Ja. Ja, den vill du visa. Men du, då får du mobilerna liksom där nere nu. Men fy fan, visa den då. Joakim vill att jag visar denna nu. Titta, så gullig. Åh, alltså jag hade velat ha en sån här själv. Titta, så mysig. Den här är ju dock, vad var det, storlek? 74, var det så litet? Det stod, ja, 74. Jag kan säga att jag tror inte att den kommer kunna ha det när den har annat i 74, för den ser rätt stor ut jämfört med annat i 74. Men det beror ju helt på hur lång den blir och så, och vad den har under såklart också. Men så mysig att ha ute när det är kallt och jätteskön. Så det blir nog superbra. Sen har vi ett täcke till spjällsäng. Vi hade täcke hemma hos mina föräldrar och fick nu reda på att det fanns täcke här. Vilket vi inte visste om. Kanske, men det gör ju inget. Det är bara bra att ha i alla fall två tingen. Hos mina föräldrar finns det, men inte dessa måtten, så det tänker jag att vi kanske kan ha i vagnen då istället. Så kan man sy något till det då, för det, var, det är så pass gammalt så det finns typ inte i de måtten längre. Och det var så här jättefint gammalt täcke. Men ja, ett vanligt täcke. Det är egentligen till vad som blev vagga och vagn, men jag tänkte det spelar ingen roll, för det skilde flera hundra på detta. Och på ett till spjällsäng, för det är dessa måtten som blir bra. Men Totte, måste alla vara på mobilen? Vet du vad Cassie gjorde förut? Hon kom, gick, la sig ner och... Totte! Du, den här! Den har redan Snape tagit. Den är hans. Det var det första han gjorde. Jag kan säga att det är inte mycket vi kommer få behålla till barnet. Sen så vet vi inte om det är en pojke eller flicka, och jag har verkligen fastnat för de här. Och de var ganska billiga, så jag kände att vi kör på en rosa och en grå. Och vi har sagt så här, vi vill inte ha ett barn som är ensamt. Utan vi tycker det är otroligt viktigt med syskon till ett barn, så att man lär sig hur man beter sig mot andra. Så om det inte är tjej nu, kanske det blir en tjej någon annan gång, det vet vi inte. Och om inte så kan jag sälja den igen eller någonting. Nej. Man vet aldrig. Eller så har vi den själva. De är jättesöta. Så någonting hittar vi på ifall det inte är en tjej. Ifall det inte är en tjej, då tar vi den gråa, tror jag. Men Totte! Va? Om det inte är en tjej så tar vi den grå. Om det är en tjej så tar vi den rosa. För jag tror inte du vill att jag ställer in en rosa i pojkrummet, va? Sånt där spring all den. Nej, det gör inte det. Inte den. Nej, okej. Härligt, då vet jag det. Ah, nu fattar jag vad du menar. Jag vet att du gillar lite rosa ändå. Det är coolt med rosa till pojkar egentligen. Vi köpte två snuttefiltar. Som jag sa, så av erfarenhet så köper jag två likadana. För annars blir det problem när man ska tvätta det. Barn har ofta en favorit. Inte alla, men de flesta. Så de två. Sen köpte jag lite trosor, ja, för att jag... Ja, det är bara basic fula trosor. Så att det är inte så jättespeciellt liksom. Ja. Utan det är bara för att jag kommer inte i mina nu för magen. Börjar komma. Eller jag kommer i typ några få. Så då tänkte jag, men då köper jag flera olika storlekar. Så har jag några par som jag kan ha hela tiden i alla fall. Så även en liten BH bara. Ja, men du får komma och visa upp sakerna. Alltså det är katter överallt här, men det är för att det är nya saker. Så de tycker det är jättespännande. En liten body. Sen lite sängkläder. En Pippi-bok. En sån här pekbok. Sen den här är en sån som man hänger på vagnen. Det är en sån här stor krok. Och så kan man hänga väskor, påsar, skötväskor, man kan hänga nappflaskor och allt man kan tänka sig i den här då. Vilket är superbra. Den kostade inte så mycket heller. Och sen så köpte vi det här. Jättecool. En traktor. Och tanken är väl att den ska få ha det som pryd. Men snälla. Prydnad kanske i början. Och sen leka med det när den blir lite äldre. Måste ni leka i bebissakerna? Så det är en traktor, ett släp och ett till släp. Två yngre släpisar. Måste ni alltid busa era
små busar. Och sen hittade jag dessa små muspinkshortsar. Åh, så söta! Och de kostade bara, det står på 19 spänn. Eller jag 20, för det står 1995. Så 20 spänn, det var billigt och bra. Sen köpte jag den här som det kan hänga på vagnen. Som är likadan som snuttefilten. Herregud! Och denna köpte vi med. En liten pottbok. Alltså bebisen blev av med sin elefant. Yes! En pottbok blev det också med snabbt. Jaha, det var bara att det välte. Jag tror det var dem igen. En liten pottbok. Och den här var så gullig. För man sätter typ klistermärken. För det står så här. Vi kan börja med första sidan då. Bara lite snabbis. Så står det. Det här Brumma och Mimmi Hopp när det var små. Bamse har satt på Brumma och Mimmi Hopp nya byxor, va? Har på blöjan. Ah, så ska man sätta klistermärken när man har på sig blöjan. Och sen när den vill ta av blöjan. Och sen när man potttränar. Och sånt. Vad är det här bak? Nej, men jag menar här. Ja, ah, man ska i alla fall sätta klistermärken efter var man är i potträ. Hallå? Här är Kissemiss. En body med en grävmaskin. Så gullig. Och så står det vroom. Så gullig. Jag har sett den här så kan jag visa upp den. Vi köpte två dreglisar. Här ena, jag tänkte att det räcker med två för de är ju bara liksom att tvätta för hand när de blir blöta eller typ så. Eller torka av lite. Men vart är den andra? Och just det, den låter ju. Här är den andra, så jag köpte två såna. Eller vi köpte två såna. Små dreglisar. Och en liten traktor. Det här är sån baby-baby-leksak. Som den kan leka med när den är ganska liten. Så att det ska inte vara något som är speciellt farligt. Eller alltså, ja, den ska inte vara farligt för småbarn. Måste du dra sönder allting, Cassie? Så här ser den ut. Och så kan den låta och lysa. Så den blev det. Och sen den här. Den här var väldigt rolig för det här är första boken om mig. Och ofta i såna här böcker så står det bara om barnet. Eller så, man börjar när det föds. Men den här börjar redan innan barnet föds. Som jag berättade lite inne på GKs. Så det är liksom mammas favoritnamn var pappas favoritnamn. Så här mådde mamma under graviditeten och så här mådde pappa. Tankar kring väntan på mig, förberedelser för min ankomst. Ja, och så lite allt möjligt sånt. Så det är väldigt roligt att det är både på barnet och innan. För det kan vara väldigt roligt att läsa för barnet sen när den växer upp, tror jag. Jag hade tyckt det i alla fall. Den valde jag med. Ja, den här valde Pois. Titta vad gullig. Åh, så söt. Det är bra för vi har typ ganska lik smak på barnkläder. Ja. Eller barnsocker överlag. Ja, jag kommer om en liten stund när jag har visat klart. Sen den här lilla bodden, en grön. Och det är djur på. Vi tycker det är viktigt med typ så här saker med djur och så. Vi har ju djur själva som vi älskar djur. Och det är viktigt för barn att lära sig hur man tar hand om djur och andra och så. Så ja, nej, vi gillar att ha med djur på. Det är fint och det är lite färgglatt och sådär. Sen köpte jag en topp bara och ett par trosor. Så det blir en del tvätt sen. Eller babysakerna tvättar ju inte äntligen tvättas ju typ när babyn ska komma. Då ska man ändå tvätta det. Sen den här. För de hade reat ut dem. Och den kostade bara 5 kronor. Så då passade jag på med den. Men snälla någon. Det är katter överallt här nu. Sen en liten till body här. Med ett par byxor. Vilket är lite svårt att öppna. Eller svårt att visa. För jag vill inte öppna den nu. Utan det öppnar sånt här när bebis kommer. Så en sån köpte vi. Jag köpte 2 stycken glas. Till min mobil. Lite mer bara basic trosor, inget speciellt kul och inga snygga direkt heller. Men bara så att jag ska kunna ha på mig någonting och inte gå naken under brallorna under min graviditet. Så jag köpte bara ett par billiga par. Sen har vi lite såna Cassie. Ja, förlåt för alla katter som springer här, men det är så när man har djur. Och det är bara så där, man får acceptera det.
Här har vi massa dippmix, för de var bara halva priset på där. Eller det var halva priset, så vi köpte dem. Massvis av soppåsar. Sen har vi köpt nappisar. Det här är från nyfödd upp till 6 månader tror jag var, ja. Och då var det en med spindel, en med någonting som jag inte vet vad det ska föreställa, ett tåg kanske. Sen en robot och en bil. Så det här går mest i pojk eller neutralt eller vad man vill säga. Inget rosa tyvärr. Jag älskar ju rosa, men det var dessa som fanns som var lite billigare. Men ändå verkade bra, så jag hoppas de här är bra. Vi tyckte de verkade bra i alla fall. Vi får väl testa oss lite fram, det är ju så man får göra. Slänger vi bort den och påbörjar nästa väg. Den tunga vägen. Vi har köpt disktabletter till diskmaskinen. Rengöringsmedel och diskmedel. Och mer rengöringsmedel. Soppåsar behöver vi ha massor, så vi köpte massor. För det är ju stor skillnad på pris på Gekås på sånt här. Sen en svamp som jag ska ha i stallet. Köpte jag, en lila. Vi har köpt, titta här kissemissar. Och i Totte vakna kattmat. Jag har ju ändå trots allt 4 katter och mätta. Sen lite medel igen, rengöringsmedel. Alltså jag är ju städfreak så ja, det går åt lite. Inte Snape, tack, tack, tack Snape. Sen mer sånt och sen köpte jag ett par trosor till. Joakim kör fyrhjuling utanför så därför kanske det låter lite. Och så lite svampar som jag tänkte att jag ska skrubba och rengöra med. Det är egentligen så här disksvampar, men jag rengör med sådana här. Sen ett par trosor till, för de var jättebilliga så de tog jag. Sen de här har Joakim köpt till mig födelsedagspresent, så jag ska inte få dem ännu. Jag tror han ska slå in dem, men jag visar upp dem ändå. Och det är sporrar, för jag sa att jag vill ha sporrar, för jag har aldrig riktigt gillat sporrar, men det är för att folk använder det fel så mycket. Och jag vet ju, jag är så pass kunnig att jag vet ju, jag använder dem inte fel. Men jag har aldrig använt sporrar för att jag undvikit det så mycket, så jag tänkte, ja men jag vill testa det. Så då sa jag, köp bara de billigaste du kan hitta. Eftersom att jag vill testa det, jag vet inte hur mycket jag kommer använda det, men jag vill gärna testa, för jag vill se hur bra det är på. Och det kan vara bra kanske på vissa hästar, jag vet inte. Men ja, jag sa att jag ville ha det i alla fall eftersom jag aldrig har testat. Jag behöver inte en katt till här i, tack. Sen hittade jag den här bollen, väldigt billigt. Det är en bebisleksak, så det är en spegel och ett gosedjur och sen en liten ficka. Och den tyckte Cassie var rolig. Som sitter här borta, ja. Vi kommer ju ha problem när det kommer en liten bebis, för det är... Ingenting får vara i fred här. Inga saker alls. Här har vi liksom en katt här i också igen. Hallå Snapeys. Kan du flytta på din rumpa? Flytta på din lilla rumpa Cassie, snälla. Tack, tack, tack. Ja, sen köpte jag klorin. Och så fick jag såna här till styrbyglar. För Joakim skulle köpa styrbyglar till mig i födelsedagspresent. Men han hittade inga bra styrbyglar, så det blev bara dessan så länge. Åh, det har läckt klor. Inte så trevligt. Sen en liten napphållare. För det kan man behöva ha när man är i vagnen. Jag tänker att vi har nog inte det hemma. Men just i vagn kan det vara bra. Eftersom att man inte vill tappa napparna så de försvinner. Och sen en avfallspåse till. Så det var faktiskt allt som vi köpte idag. Det var väldigt, väldigt mycket. Men ja... Det var det vi köpte. Och nu så ska jag ut och åka pulka efter fyrhjuling. Så jag ska klä på mig massor av vinterkläder. Katterna ska väl få nosa här och greja bland sakerna och det som inte är ömtåligt. Så att de får känna sig bekväma att det kommer in nya saker som får dem nosa lite. För det tycker de är väldigt kul här. För det är katter överallt. Så jag ska klä på mig overall och gå ut och åka lite pulka.